Keď ska vil sanogra ekohunar med namnare ibarer me odar arvi shugo adar me x yenum 6 elika med x narman reknar med namnare saman skaleta efter det minsta gemensamma namnare. Så till exempel 20 har nämnare just nu 1. Så om jag ska titta på minsta gemensamma nämnare, eller x också har nämnare 1. Så det minsta gemensamma nämnare just nu är 6. Så gör jag det här för att bli av med nämnarna. Så multiplicerar jag alla termer i ekvationen med det minsta gemensamma nämnaren som är 6. Så blir det så här. 6 multiplicerar med 20. Och därmed 6 multiplicerar med x genom 6 är lika med 6 multiplicerar med x. Så ser ni att 6 genom 6 blir 1 då. Så har vi 120 och därmed x är lika med 6x. Gör vi x till 0 så subtraherar vi båda led med x. Så har vi 5x. Om jag byter platsen, 5x är lika med 120. 20. Blir ni förvirrade på det så skulle jag se ut så här. 120 är lika med 5x. Och sen byter man platsen. Jag gör det direkt. Okej, så dividerar vi det med 5. Dividerar med 5. Så har jag x är lika med, vad blir det? 2. Och sen 20. 24. Ska vi titta på b? Då har vi i genom 3 och därmed i genom 2 är lika med 15. MGN på den, MGN, minsta gemensamma nämnaren är 6. Så är 6, alltså 2 gånger 3 är 6. Så genom att multiplicera alla termer med 6 igen, denna gången är också 6, ja just det. Så har vi 6 gånger i genom 3 och därmed 6 gånger i genom 2 är lika med 6 multiplicerat med 15. Och den här blir 2 och den här blir 3. Så har vi 5i är lika med 90. Hoppas jag. 30 gånger 3, det är 90. Och sen dividerar vi med 5, dividerar med 5, så får vi i är lika med 18.